är ni klara? Jajamensan, fattas bara. Ja, då sätter vi igång med glad och enkelt sång. Nu tänker vi oss att det är 1948 och jag är 8 år. Och jag hade väl ungefär de här kläderna skulle jag kunna tänka mig. Jag slipper på lite flugast. Jag har just tickt 50 öra morsan för att jag har nämligen fått nys om att det har kommit en ny serietidning som heter Kalanka. Och jag ilar ner till kiosken och den tjocka tanten i kiosken hon säger så här: vad ska du höra lille vän? Du ska väl ha Dixie-cola som vanligt förstår jag. Men så säger jag, nej, jag skulle vilja ha den här nya tidningen Kalanka och Company. Och så tar tanten ner den för att tidningarna hängde liksom i klämme på den tiden. Och så får jag den i min hand, Kalanka och Company, första numret. Och jag ångrar att jag inte köpte 50 stycken och behöll dem för att de är faktiskt värda rätt så mycket, just första numret av Kalanka och Company. Och jag blir alldeles tårögd när jag tittar i den nu för tiden. Tårögd av lycka och sentimentalitet. Ungefär som ni kommer att bli när ni om 40 år stöter på ett Donkey Kong-spel eller My Little Pony eller någon sån här Rubiks kub eller så. Nej, nu tittar vi på en rulle. Nu ska jag visa någonting som är rätt så latcho. Ni har säkert sett att seriefigurer har olika namn i olika tidningar. Musse Pig heter Mickey Mus och Pigg och Gnidde heter Knoll och Tott och Fantomen heter Dragos i någon landsortsflaska. Men har ni någonsin hört ett annat namn på Kalanka? Nej. Då får jag be om största möjliga tystnad. För att i den här målarboken från 1932 så heter Kalanka Onkel Magnus. Det är nog den vissnaste översättningen jag har hört i hela mitt liv. Jag menar, onkel Donald hade varit okej, men onkel Magnus. Kan ni härma Kalanka? Det kan jag. Fast tyvärr bara när han är arg, och då låter han så här. När man tittar på Kalle så kan man avgöra Kalles ålder genom att mäta näbben. En tidig Kalle har en väldigt lång näbb. Ju tidigare Kalle, desto längre näbb. Har ni förresten tänkt på att vi människor är en blandning utav Kalle, Musse och Långben? För att ibland så är vi lika arga som Kalle. Och ibland så är vi lika dumma som Långben. Och ibland så är vi lika medelmåttiga som Musse Pig. Men Musse har ju inte alltid varit så här normal, för att i de tidiga filmerna så var han ju väldigt äventyrlig. Och när vi ändå snackar om äventyrare så kan jag meddela att Zorro kommer tillbaks nästa vecka igen, för er som har sagt. Jo, jag måste be att få visa en förtjusande scen från förra veckans Kalanka-filmer. Det är när Knatte, eller om det är Fnatte, eller om det är Chatte, retas med en liten gosse. Hi kids. Hur är läget? Är det bra? Jo, en grej som jag funderar på, det är det här med Kalle. Att han måste ha baddräkt på sig när han badar. Jag menar, för en kille som kilar omkring utan brallor hela tiden så borde det väl inte vara så viktigt med baddräkt. Eller vad tycker ni? Nu tycker jag att vi tittar på ett litet ni igen. Ni. Det var skönt, va? Jo, sen är det det här med Knatte och Fnatte och Chatte. De säger då att de är Kalles brorsöner. Men vem är Kalles brorsa? Och vad heter han? Heter han Nisse Anka, eller heter han Rune Anka, eller
Rulle Anka. Eller heter han kanske Paul Anka? Visste ni att Knatte, Fnatte och Chatte heter Huey, Louie och Dewey på amerikanska? Alltså det visst. Jag sitter fortfarande och grunnar på det här med Kalles släktingar. Då har vi då farmor Anka. Men har någon sett farfar Anka? Och Kalles farsa, det var ju lite problem med. Men vem är Kalles morsa? Och sen så har vi då farbror Joakim. Det är ju en bror till Kalles farsa. Och så finns det en kusin som heter Alexander Lukas, som då inte är Joakims ankunge, utan Kalles farsas brorsa. Ja, nej, jag tycker vi kollar på en matinéfilm istället. Nej, inte Tarzan, utan lite mer åt rävhållet. Jag vill inte sätta myror i huvudet på er, men jag har några små funderingar till här. Vilket djur är långben? Va? En hund? Men han är ute och går med Pluto ibland. Det skulle vara en hund som är ute och går med en hund i sådana fall. Han har ett rätt kul namn på danska förresten. Han heter Fettmule. Fettmule. Fettmule, det ligger rätt bra i munnen. Fettmule. Ja. Ni vet kanske att Kalle Anka heter Donald Duck på amerikanska. Och att Musse heter Mickey Mouse. Och att Långben heter Goofy. Men det finns en kamrat som aldrig byter namn. Han heter likadant över hela världen. Och det är Pluto. Jag menar, han heter ju inte Rufus eller Båtsman eller Karo. Utan han heter helt enkelt... Hi kids. Hej Jan Rissel. Ja, nu har jag gjort 2 program om Musse. Och 1 om Kalle. Så är det väl inte mer rättvist att jag gör 1 om dig också. Och du dök då upp första gången, vill jag minnas, i en folksamling där du mest stod och skrattade med dina stora framtänder. Det var 1932, tror jag, i en film som heter Musses revy. Och folk kom ju ihåg det här skrattet. Det var ju därför du blev väl... Det här garvet som Långben har, det skapades av en kille som heter Pinto Kolvig. Men personligheten gjordes av Art Babbitt. Och första gången som Långben dyker upp i en huvudroll, det är 1939 i en film som heter Goofy and Wilbur. Och Goofy på amerikanska, det betyder supertönt eller degpanna eller ja, någon som är lite bakom flötet helt enkelt. Men Långben har ju andra förtjusande egenskaper. Han är ju väldigt snäll och lite hjälplös. Och Sture Hegerfors, som är president i Svenska Serieakademin, han säger att Långbens personlighet påminner lite om en viss Stig Helmer Olsson, vad han nu menar med. Ja, sen under 40- och 50-talet så producerade en kille som heter Jack Kinney på Disney en massa kul instruktionsfilm med Långben. Och vi har ju sett några stycken här i Disney Time. Hur man lär sig dansa till exempel och hur man lär sig rida. Men sen blev det för dyrt för dem att göra tecknad film, så att nu finns ju Långben bara kvar som seriefigur. Och första gången som Långben dök upp som seriefigur, det var 1933 hos Floyd Gottfredson. Nu ska vi kolla på en sån här instruktionsfilm där Långben köper hem ett gym och ska lära sig göra workout, eller vad det heter på modern svenska. Och släng dig i väggen, Jane Fonda, för här kommer Jane Långbens workout. Den här scenen när flugan kilar omkring på skidstången, det tycker jag är en höjdare. Långben är ju inte direkt någon kroppsbyggare. Om han då inte käkar jordnötter. Det gör han nämligen från 65. Då dyker en skum figur upp som heter Stål Långben, som tecknas av Paul Murray. Och Stål Långben fixar då allting som Stålmannen kan i stort sett om man får sina jordnötter. Nu tänkte jag fråga er så här. Tror ni att Zorro käkar jordnötter? Ja. Jag sitter här och blir sentimental, ja. För att det här är näst sista programmet i Disney Time. Men vi ses nästa vecka. Och apropå ingenting, vet ni vem Salvador Dalí är? Inte? Jo, det är en världsberömd spansk konstnär som har gjort film hos Disney. Och det är det inte många som vet. Men nu vet ni det. Ja,
Saludos, amigos. Thank you.